kanske så här hjälpa på med det här. Att nu på lördag så är det basar och Lidköp liksom som gäller. Som missade det. Och dagens titel är då det. Dagens titel är om min telefon. För att igår så beställde pappa på min telefon. Men sen får de några veckor. Faktiskt, jag passar på att säga det. Jag ser från iPhone 13 eller mer. Rostigt drömmen. Vilket var på att jag får en ny telefon, en iPhone 13. Som jag satt där vaken. Nu på lördag så smäller det. Rostigt jag åker iväg. Och när han drar iväg. Faktiskt. Och dessutom så finns en ny video ute. Över random på Instagram. Och på händelserna på Facebook. Och när du ser den här videon så gå in och kolla på den och lösa på den. För det är viktig information om det. Och jag har också uppdaterat mig också. Självklart att det är saker som vända i kompisar. Det kan hända att jag har gjort en till vlogg om det. Faktiskt vi tar det. Igår så började Victoria. Vi började pyssla. Nu har Victoria börjat att pyssla inför vårpassaren som är på lördag. Typ ungefär så. Faktiskt så missade den vloggen. Och sen kommer jag självklart till vlogg. Hon tar på konferensen i Kumla. Självklart. Och då blir det faktiskt Victoria firar med sommar. Jag pekar mig upp till bullfärg. Och sen kommer jag också göra en till sån vlogg. Min robotdams och grön fick det i fördår. Victoria fick en robotdams och grön. Jag tror att det var typ ungefär. Ja, så var det problemet. Faktiskt. Victoria fick en robotdams och grön. Som missade den under vaken henne. Den här vaken är inte så väldigt lång nu. Den är kort. Sara vet inte om det är jag telefonen. Fattar du? Jag vet inte om det är telefonen. Men egentligen. Men jag gör det snabbt. Jag har uppdaterat mig. Och det andra är att jag har överskjutit om det. Jag har påminnelse igen. Det är en påminnelse om lördag. Och även om söndag. För då ska jag också iväg. För då ska jag försöka gå mat och bovla då. Och när vi ser mer av Ramadan så kommer det självklart att gå in på deras hemsida. Så kommer det upp som de vet vad de ska göra. Men nu härnäst så är det Lidköping som gäller för deras del. Med en del saker de ska göra där. Och jag hoppas att jag kommer se mer bilder därifrån. Just. Jag har haft Instagram och Facebook snart i två år nu. Så har jag inte en vlogg av det. Senare idag. Faktiskt. Och det blir väldigt viktigt att jag har haft Facebook och Instagram i 2 år. Typ ungefär. Instagram och Facebook. Nej, det blir faktiskt Victoria. Jag har haft Facebook och Instagram i 2 år. Och de blir kanske jag loggar också på att jag gillar deras bilder. Victoria. Så Victoria gillar någonting sånt där typ. För jag följer inte dem egentligen på Facebook och Instagram. Jag inte jag. Men min mamma har sagt att jag får det. Så jag är lite osäker. Men om jag ska göra det så måste jag fråga min mamma först. Att jag orkar inte göra det. För att jag kommer inte göra det alls överhuvudtaget. För jag känner inte Ramadan. För att jag tänker i verkligheten. Eller plötsligt gör jag det. Men om du ser mer om mig på YouTube. Eller vad vet jag. Om du vill se mer om mig så kommer jag självklart. Väldigt mycket uppdatera
så håller det sig mer om mig så kommer jag självklart lägga upp nya bilder i sommar i Grekland, kanske någonting från basaren. Jag ser det enkelt. Så att jag hoppas att det blir mycket roligt. Jag hoppas att det blir kul. Så om du ser mer av mig eller av Rondal så kommer jag självklart. För både jag och Rondal behöver sätta ut till oss på Facebook så fort som möjligt. Jag kommer lägga upp bilder från basaren och då kommer jag ta bilder från Lidköping. Så missa det här nu. Från mig och alla med personal här. Varandra. Jag önskar er en härlig dag. Och nu har jag så fått det. Så jag ser att jag kommer att se er. Klockan är och det är ungefär. Jag kan sova längre. Det kan jag. Det går inte. För jag... Men ja, det gick inte ett enkelt att min kropp ser fram. Så det är därför som jag gjorde det här i talen liksom. Men om ni vill göra mig kommer jag självklart. Om ni vill ställa frågor till Ramadan så kommer jag svara på det. Om ni vill skicka en aslant till Ukraina så gör det. Det är det dagsamma över. Och när det så ses vi på basaren eller, och Lidköping för deras del. Så ni som det här lagen nu har det skönt nu och så gott. Och så ses vi på till morgonen. Vi ses. Och glöm inte att på lördag basar för min del. Lidköping för deras del. Och bovling för min del på söndag. Jag ska inte bli med för lördag sen. Nu är det igen. Som är sann den här dagen. Och det är imorgon jag ska göra det. Det är imorgon och fredag. Som är sann den här dagen. Imorgon och fredag. Jag vet inte om det är idag. Imorgon är det fredag igen. Typ. Som är sann den här dagen. Halvets nörpa. Och så gott. Vi ses. God morgon och glasomar. God morgon.